på meddelanden. Goda människor, fredag den 13 idag. Hoppas ni har beaktat det och tänkt på det att inte ska hända något tråkigt, utan det avslutar dagen och dygnet med att allting är som det ska vara, hoppas jag. Själv har jag inte varit ut för någonting än, i alla fall, och det har varit lugnt och skönt. Att ute med Preja och så vidare. Och katter in och katter ut. Satt idag och lyssnade på Facebook på Jimmy Åkessons debatt med Röven angående pensionärerna. Jimmy Åkesson ställde en fråga hur det kan komma sig att pensionärerna har sämre pension och grundpension än en flykting som kommer hit som aldrig har arbetat en dag här i Sverige och aldrig kommer att göra det. Han får mer i bidrag att leva på än en pensionär som har jobbat i 40-50 år. Jag har själv jobbat i 50 år. Jag gick till sjöss när jag var 15 år, det har jag sagt tidigare, men jag upprepar det. Och jag har jobbat till jag var 65. Och han svarar inte på det, den där jävla idioten Löfven. Han bara kringgår det hela tiden. Och vi har ju höjt pensionerna och vi har sänkt skatterna och vi har höjt pensionerna och pensionärerna har fått mycket bättre än vad de hade innan. Under deras period så har de fått det bättre. Och nu ska vi på påslag nästa år då. Ja, men han sa inte att det var september månad nästa år. För det lär inte bli i januari. För då kommer de förmodligen att sänka. Så de har sagt att de ska göra för att för de lågpensionärer med låg inkomst, de skulle sänka med, vad det är, 200 spänn någonting. Är det inte att höja pensionerna och göra det bättre för pensionärerna, idiotjävel till Reven? Ja? Det är ett sånt jävla idiotshuvud som den. Alltså hade jag stått, hade jag varit Jimmy Åkesson och stått där och kört med den idioten i riksdagen, jag hade bett han dra åt helvete alltså. Jag hade inte kunnat hålla käften och lovar. Han skulle få sina varma fiskar till mig. Hur kan han stå och säga så att pensionärerna fått det så mycket bättre? Och det skulle då vara så 5000 kronor nästa år på ett år. Det skulle vara någon som räknade att det skulle bli 400 i månaden. Han själv får en ökning varenda jävla gång han får lönehöjning. Då får han 5000 i månaden. Då är det inte frågan om 5000 på ett år. Nej, det är månaden ytterligare, det är utöver det han har. Och detta ska vara en socialdemokratisk regering. Titta på Försäkringskassan. Titta på allting inom sjukvården, överallt, barnomsorg. Och inte minst de här som behöver assistanshjälp dygnet runt. Alltså det är något så fruktansvärt att se och läsa om detta, så man blir ju så ledsen. Och jag blir förtvivlad, men jag blir också vansinnigt förbannad alltså. Och hon Hallengren, den jävla subban. Hon står i tv och lovar, bitterbrett, jag läste om hennes utlovade assistansbidrag. Det skulle bli bättre och de skulle ändra på det då. Men hon, när då? De ger med ena näven vad det är som skrev och tar med den andra. Och jag håller med, det gör de. Eller hon Hallengren, hon skulle ju ge en spark i röven också. Jag menar, det är ingen idé att hålla på och tjapsa om det här, för att det händer inte ändå. De sätter sig av fastklistrar på sina poster. Men hur kan man gå ut och ljuga så för folket hela tiden? Och folket går på de här dunsterna hela tiden. Blåögda människor, jag är blåögd, men jag går inte på allt. Kanske, jag kanske också går på blåsningar, det gör jag ju säkert. Men inte allt på den jävla dåren säger när han står där och predikar. Det är bara lögner som kommer ur munnen på den mannen. Jag kan inte fatta att han kan sova på nätterna. Jag fattar inte det. Men hans dagar kommer att bli räknade också. Men han har ju det sitt på det torra. Han behöver inte fundera över pengar. Han har ju sitt under på och han vill ändå mer pengar efter en avgått som han Juholt fick och han är jävla heter han Reinfeldt tog ut ett års lön från riksdagen för att han hade ett bolag som tjänar miljoner. Jag ser man vilka svin det är. Och så pratar man alla att lika värde. Visst, det är klart. Det går bra att prata. Men prata så att det går, det är nog lite svårare.
Ja, idag har vi ett muligt väder, det hade vi igår också, men det regnar inte i alla fall som väder, det är ju skönt det. Och det är ganska, det är lite råkat faktiskt ute idag och igår också. Så vi kan väl palta på mig bra, får inte frysa, även man rör sig, så det är lite småkallt. Men, nu är man inne i stugvärmen igen, vad gött är det. Nu är det helg, nu ska jag vara ledig från playa hela helgen, tänkte jag. Om det skulle hända någonting med de som äger hunden eller det skulle vara drastiskt som händer, då får jag ju naturligtvis rycka in då. Självklart. Men mina vänner, ni får ha en fortsatt trevlig fredag och tänk på att det är 13 idag. Så var försiktiga, rädda om varandra. Och ha en trevlig helg som sagt bra och håll avstånd från varandra så att inte blir smittade av skiten. Vi hörs! Tjingeling!